vad är det, vi ska fundera på, vad är det för framtid vi vill vara med och skapa? Och hur ska vi kunna vara med och skapa den? Och det är ju så då att vi äger ju inte frågan själv. Vi lever ju i en omgivning, och det är en omgivning som förändras väldigt mycket. Och det måste vi också förhålla oss till. Och då är det ju också väldigt viktigt att fundera på, vad är det i det vi gör som är värt att bevara? Som är väldigt viktigt att bevara. Vad är det som är viktigt att utveckla vidare? Och vad är det som kanske är ett hinder från att nå det vi vill nå i framtiden? Och att det är mycket det vi kommer att fundera på framöver. Och det är en sak som vi kan vara ganska... Som vi vet, det är att det är oerhört svårt att förutse framtiden. Men det vi kan vara väldigt säkra på, det är att det kommer att vara annorlunda än vad det ser ut idag. Och då kommer ju snart Anders Ekholm att ge oss en bild av vad som kan ligga i framtiden. Jag som då är lite fegare person ska börja med att ge lite grann bakåt i tiden istället, en kort bild, bara för att hjälpa oss att förstå hur saker och ting verkligen ändrar sig. Ja, och då kommer det ju vara från min egen 25-åriga erfarenhet om sjukvården, det är ännu mer, men från kvalitetsregistervärlden. Om vi går tillbaka till 1991. Jag kommer då till Uppsala, till kardiologen där. Och vad kan man då säga i rutinsjukvården? Vi kunde inte säga någonting. Kunde vi säga vad vi gjorde med våra patienter? Hade vi någon uppfattning om hur vi behandlade dem? Och hur vi gjorde? Nej, vi hade ingen aning. Kunde vi säga någonting om våra medicinska resultat? Nej, vi hade ingen aning. Kunde vi säga någonting om hur vi låg till jämfört med hur man gjorde i Göteborg på Sahlgrenska? Nej, vi hade ingen aning. Och skulle vi försöka göra någonting, då fick vi gå ner där. Då fick vi gå ner i ett pappersjournalarkiv. Och ni vet att det är väldigt många doktorander som har gått ner där och aldrig har kommit därifrån. I alla fall inte med någon vettigt. Och det gjorde vi ju lite grann. Vi gjorde en små tappra försök som då krävde oerhörda insatser för att få en uppfattning om läget. När jag kom dit fanns det inte en enda dator på kardiologkliniken. Den första dator som vi skaffade, det var en liten mark för att vi skulle börja med det regionala kvalitetsregistret som hette Riksia då, tillsammans med dem i Linköping. Och då började vi skriva upp en massa saker väldigt formaliserat på papper, och sen som någon nattsköterska satt och matade in där, och sen tog vi ut, jag var delvis ansvarig då tog man ut en diskett med den där filen en gång om året och skickade till Ulf i Linköping som sen sammanställde det, som man fick så småningom något form av resultat. Så startade vi det hela. Om vi sen hoppar fram till 2000 och lite framåt, vad hände då? Att då började vi plötsligt gå över från pappersjournalen till pappersjournalen på datorn. Det var någonting som började. Internet hade dykt upp som helt hade förändrat förutsättningarna när vi skulle bedriva forskning. Man behövde inte gå ner på biblioteket, slå upp Index Medicus och få reda på artiklar publicerade för 10 år sedan. Vi hade alltså börjat med kvalitetsregisterforskning, men från Riksia hade det varit ett arbete publicerat i Läkartidningen fram till dess. Så lång tid tog det innan det började hända något. Vi hade också börjat prata om förbättringsarbete i vården. Vi hade börjat inse att den bild vi hade med från våra kliniska studier, från våra guidelines, var väldigt skilt ifrån
när vi nu mätte och såg hur det såg ut i klinisk praxis. Och då måste vi hitta metoder för att överbrygga den där klyftan. Och vi började med olika förbättringsarbeten som var något helt nytt och sjukvården i stort sett var helt oförstående till från i början. Och vi började också kunna publicera vetenskapliga artiklar. Det här var ett genombrott. Alltså i början var man ju tvungen att vända sig till väldigt obskyra tidskrifter, men här kom ett genombrott att man kunde publicera i Lancet, vilket var liksom ett skifte för det här. Men sen flyttade fram ytterligare 5 år, då började hela diskussionen om benchmarking. Vi måste jämföra oss, vi måste vara öppna. Jag var med på hela resan från att vi absolut inte kunde tänka oss att visa resultat på sjukhusnivå tills vi började göra det. Och vi såg vilken stor skillnad det fick effekt på hur det påverkade. Vi kunde också i de här benchmarkingen se att när vi började med det, vilka enormt stora skillnader det fanns regionalt med vad vi gjorde och vad vi hade för resultat. Så vi glädjande nog i alla fall i vissa områden kan se har ändrat sig väldigt mycket. Och det är klart att det var lite sådana här saker som hände, va? Som vi fick ta. Men det kom också ett annat genombrott 2006 när man började samla det här från massor med olika kvalitetsregister och andra register som kunde jämföra. Så det var en stor skillnad som inte var i närheten om vi går tillbaka på 90-talet. Om vi sen sa sista här kring 2010 och framåt, vad är det då som har hänt? Ja, vi har börjat tänka om kring det här journalen. Jag har öppnat. Nu kan man i alla fall i Uppsala titta i sin egen journal. Du kan följa, du kan direkt gå in och titta om det har kommit ett labbprov. Det är klart att det förändrar vår omvärld och hur vi ser på sjukvården och som patient. Vi har börjat diskutera om värdebaserad vård i lite olika former, vad vi nu än kallar det. Men det är faktum är att i skillnad mot på 90-talet så diskuterar man i ledningsfunktioner på många ställen idag vilka medicinska resultat man hade. Det gjorde man överhuvudtaget inte för 20 år sedan. Som också helt har kommit in, det är att diskutera beslutsstöd. Jag är säker på att Anders kommer att ta upp det mycket mer, hur det kommer att påverka hur vi som vårdpersonal agerar och hur patienterna agerar. Och vi har också naturligtvis börjat förstå att det räcker inte med att hur vi som vårdprofessioner uppfattar vården, utan vi måste också involvera patienterna mycket mer. Och där har ju några kvalitetsregister varit föregångare att ta in det för att få en hel bild av det. Så att en sak är säker, att om 5-10 år så kommer det, den här utvecklingen inte att gå långsammare, den kommer att fortsätta med all säkerhet. Och det kommer inte se ut som det gör idag och definitivt inte som det gjorde 2005, 2000 eller 1991. Och med det så tänker jag lämna över till Anders lite grann att få ge en bild av hur det här kan se ut om 5-10 år. Som vi sen kan förhålla oss till när vi diskuterar vad är det för framtid vi ska vara med och skapa. Anders, har du en sticka som jag kan... Ja, den är...